222k guld igen. Ja, det här är en shard då. Nej, man kan inte ge den, så jag använder den på Alanis av free for all, så dödar han och så lootar han den. Ja, så han gav dig pengarna före. Ja, det är klart. Den som ska köpa går alltid först. Det är samma nu säljer saker på Swish, på CS, typ så här skins. Då får ju den som ska köpa gå först med pengarna.